Vad härligt det är att vara på konsert, eller hur? Underbart. Bibeln inleds med en skapelseberättelse. Allting var gott. Inledningsvis, allting var i harmoni. Men så beskrivs det hur de första människorna äter av den förbjudna frukten. Disharmonin kommer in. De första människorna blir skrämda, rädda, börjar skämmas och springer iväg och gömmer sig. Och det som Gud gör då är att Gud börjar leta efter dem. Och så beskrivs det där i första Mosebok hur Adam och Eva hörde Gud komma gående. Och det här är intressant, för om jag stampar på trägolv, då hör ni mig komma gående. Men om jag går på gräset i Edens lustgård, så hör ni inte mig komma gående. Om det inte var så att Gud gick och sjöng. Jag tror att det var så. Och det finns många rabbiner som genom tiderna har tänkt något liknande. Att Gud gick och sjöng där i Edens lustgård. Alltså redan från mänsklighetens begynnelse, från tidernas begynnelse, från skapelsen, så har sången, musiken funnits med som en del. Musiken och sången har sitt ursprung i Gud själv. Och har från tidernas begynnelse också varit ett sätt att närma sig varandra. Gud sjöng. Därvid det här tillfället när mänskligheten hade tagit ett steg bort ifrån Gud, när disharmonin hade tagit sin plats, då går Gud och sjunger, som för att använda musiken för att skapa harmoni i tillvaron igen. Musik berör. Musiken bär på en slags osynlig inneboende kraft som vibrerar genom hela våra kroppar. Med toner, rytmer, texter så berör musiken och förmedlar kanske också ett budskap till oss. Musiken har en förmåga att röra sig i det transcendenta, det där högsta, det himmelska. Att fånga någonting av det höga. Att fånga någonting som det talade musiken, det talade ordet, inte har förmågan att fånga. Musiken fångar någonting och återger någonting av det högsta sköna, av skönhetens ursprung, av det som är Gud själv. Jag tror att de flesta av oss kanske har någon favoritlåt. Vad har du för favoritlåt? Fundera på det en liten stund och fundera på vad är det som gör att just den låten blivit din favorit. Forskningen visar att musik tränger djupare in i kroppen än vad vi kan föreställa oss. Att musik skyddar oss mot en rad olika sjukdomar. Att varje gång vi lyssnar till musik så fortplantar sig tonerna till alla delar av vår kropp och bygger upp oss inifrån på ett sånt sätt att vi blir bättre på fysiska prestationer. Att vi bekämpar sjukdomar bättre, bekämpar stress bättre och återhämtar oss snabbare. Tänk vad häftigt att allt detta bor i musiken. Tänk vad häftigt att Gud kanske gick och sjöng där vid tidernas begynnelse för att skapa harmoni i tillvaron igen. Tänk vad häftigt. Just nu så befinner vi oss i våren. Och våren är en annan sån här häftig sak med tillvaron. Vi är så vana vid att kämpa oss till för att få saker och ting. Våren kommer oavsett om du och jag gör någon ansträngning eller inte. Och ändå är våren någonting av det mest underbara som finns. Är inte det lite knäckande? Här anstränger vi oss för så mycket i livet och något av det bästa vi kan få
kommer till oss utan ansträngning. Och så vackert och underbart det är. Ute i vardagen så pratar vi ofta om att vi ska få ut så mycket vi kan av livet. Hinna med saker, uppnå, ta ut det vi kan. Vi är alltid på väg och frågan blir, är vi någonsin där? Thomas Sjödin har skrivit någonting i stil med att levandets stora konst inte handlar om att ta ut, utan om att sätta in. Och då blir frågan, hur sätter vi in? Och jag vill minnas att han landade i att det gör vi genom att ta emot. För ett tag sedan så såg jag en videosnutt om en person som hade en hundralapp. Och så gick han runt i Stockholm och försökte ge den här hundralappen till olika personer. 1000 personer passerade honom. 109 lyckades han erbjuda hundralappen. Av de 109 var det hur många som tog emot? 7. Av 1000 så var det 7 som tog det här gratis erbjudandet. Vi är så programmerade till att kämpa oss till framgång att vi glömmer mottagandet. Och musiken påminner det för oss. Så hur mäter vi ett liv? Mäter vi det i 525 600 minuter på ett år? Eller handlar det mer om att ta emot och ge vidare? Jakten på framgång och succé gör oss blinda, fick vi höra av en av låtarna tidigare. Livet är större än materiella ting. Och i låten Is There Life on Mars så fick vi höra en mängd olika frågor som jag tror bottnar egentligen i ett slags sorgset rop och sorgset hopp som bär frågan om det finns någonting större, något mer, någonting bortanför ekorrhjulet, någonting bortanför det vi känner till. Och så fick vi också lyssna på låten att i allt det här oroliga, i det oroliga vattnet, de oroliga strömmarna, så finns det en bro som byggs. En bro till frid, en bro till kärlek, en bro till framtiden. En vän till oss bygger den bron. Och kyrkans budskap och det kyrkan vill påminna oss om är att Gud vill vara den vännen för dig och för mig. Den vännen som går fram i vårt liv och som nynnar och sjunger på en melodi, en sång för att skapa harmoni hos oss. Nu får vi ta emot välsignelsen innan vi fortsätter lyssna på sångerna från Voice. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns, Sonens och den heliga Andens namn. Amen.